Ebba Busch. Vad heter författaren som skrev en bok? Det kan väl vara lite vad som helst, vad som är rätt och fel. Fel, det är ju August Strindberg. Otroligt dåligt. Ja, vad härligt att höra. Skönt med tacksamma människor. Johan, vilket politiskt parti är Sveriges bästa? Ja, det är fantastiska parti, Liberalerna. Det där tyckte Rickard Olsson var roligt. Och jag kan förstå honom.